Hej och välkommen till en videorecension som idag blir tv-spelet The Flintstones, The Rescue of Dino and Hoppy. Det är ett plattformsspel utvecklat av Taito som är baserat på tecknade tv-serien Familjen Flinta som släpptes 1991 till Nintendo Entertainment System. Spelet inleds med ett möte med seriens huvudpersoner som har besök av utomjordingen Gazoo från framtiden. De blir avbrutna när en man som kallas Dr. Butler dyker upp från framtiden som samlar på förhistoriska djur som tar Fred och Barrys husdjur, Dino och Hoppy. Dr. Butler förstör Gazoos tidsmaskin som sprider ut alla delar av maskinen och Fred måste samla på alla delarna. I spelet har man rollen som Fred som har en klubba som slår på fiender och kan hitta olika hjälpmedel som till exempel slangbälla och yxor. Håller man klubban länge får man ett starkare slag. Spelaren kan även samla mynt som man kan använda som ammunition och olika djur som man kan användas under begränsad tid genom att ta hjälp av Gazoo. Till skillnad från andra plattformsspel från den tiden kan spelaren greppa kanter av vissa platser. För att flytta trycker man upp för att flytta upp eller ner för att flytta ner. Jag brukade som barn titta på tecknade tv-serier och Familjen Flinta var bland de serier som producerades av Hanna-Barbera som var känd för bland annat Scooby-Doo och Jetson. Spelet efterliknar tv-serien väldigt mycket som är bland de spel som har väl detaljerad grafik på både miljöer och fiender. Det här är bland de mest svåraste spelen som jag spenderade lång tid i min barndom där man måste vara noggrann med att hoppa på plattformar, slå på fiender och bossar. Det var vanligt att spel var svåra eftersom spelen hade oftast korta nivåer. Tack och lov börjar man inte från början av spelet efter att ha förlorat alla extra liv. Det här är bland de få spel till konsolen som låter spelen fortsätta och det är jag mycket tacksam. Är man ute efter utmaningar kan detta spel vara lockande. Det säljs billigt på annonssidor medan spelets uppföljare The Flintstones, Surprise at Dinosaur Peak är bland de mest sällsynta spelet till Nintendo Entertainment System som säljs för över 1000 kronor som tillverkades i få exemplar som fanns enbart att hyra vid den tiden. Jag hade roligt när jag spelade spel som barn och tycker ändå om spelet idag, trots att det är svårt. Jag ger spelet betyget 3 av 5. Det var allt för den här gången. För mer recensioner, besök min YouTube-kanal och tack för att ni tittade.